Hej hej, det skulle vara en Kajs julspecial. Jaha, alla kryddar. Absolut. Hej på er där och hjärtligt välkommen hit igen. Idag så sitter vi framför spisen och paketerar in julklappar och skriver julklappsrim. Faktiskt riktigt mysigt, det är en sån tradition vi har här i bandet. Riktigt härligt det här. Och kanske Kevin vill börja? Ja, jag har ett bra ja. I fjol var den poppis som bara den, men då använder riktan, så du får han igen. Den där spikmattorna, mam, som jag gav hon i fjol. Som ny. Ja, och använd faktiskt så. Vad nätt. Jag har faktiskt ett jag vill göra. Jag är ganska nöjd med det här rimmet. Ett jag, Axel. Ja. Du ska få din present direkt, jag, och lyder så det. I fjol fick du skit, men i år har du tur. En kompis i skal, jag ett växelvarmt djur. Jag har köpt en sköldpaddåde. Ja. Jag la ett band på honom så han säger det. Varsågod. Just det. Kanske lägger han i ett. Jo, har han till springa på till det bara. Nå, men det här kanske jag tar med ett andra. Jag har en gåvo till er som jag skriver, så jag skriver ett rim på. Ja. Lyder så det. Den här kan vi glädjas åt, både du och jag. Med glädje och värme och bränna var dag. Nej, men har du köpt en södare i så? Ja, nej. Det ska man kanske tro, men jag har köpt en blåslampo. Bra till ha! Varm! Ja, var ganska originellt. Ja, jag tyckte. Axel, du har ju sitter tyst, har du något? Ja, och jag har faktiskt köpt en iPhone 4 till min flickvän. Ja, men. Så slår jag på stort här och jag har ett rim som passar. Jag köpte den här med tanke på dig, min underbart vackra älskade flickvän. Ja, du kanske skulle lägga tjej, så tjej. Va? Ja, nu väntar jag bara på det här ordet ska anlända och ska vi ta in grannin och klean då? Så det ska bli riktigt mysigt att se fram emot det. Va? Jakob har en plats, grann. Men hur ska jag vara plast nu? Är mycket bättre här? Va? Det ska vara rikt och grän från eget skift. Det är lika heligt typ som borg och stift. Ett nej plastgrän ska jag vara. En grön pinna made in China. En plastgrän Anne Peter Finan barrar it på mattundin. En riktig grän är it nastis. Anpassa bäst som eldan flis. Näter halder it jag mig i ett när julkänslor i PBC. Tin är gles för lång för kort och 1, 2, 3 är bara bort. Va? Ja, jag sa ju här. Ah, vi tar tin grann då istället. Ja, ah, bra. Hej, nu är det dags för pepparkaks bakning för... Det är en sak som verkligen hör julen till. Och alltså jag var inte pepparkakor utan tomtelurmos som jag brukar säga. Man måste göra en på sig. Oj, vilken julstämning. Ja. En sak jag tycker om pepparkakor är att degen är ju alltid godast. Ja, det är nog sant, det tycker nog jag. Axel, vad tycker du? För mig är den här helkötshamburgaren från Citygrillen ett självklart val på julbordet. Ja, så het tycker han. Ja, ja, men vi behöver väl på. Hej, ska vi göra? Han är sittformorna. Ja. Den är ju ljuvlig. Muminpappan. Ja, har jag Mumin. Sniff. Alltså, ja. Man var så lycklig. Det är bara julmusiken som fattas då. Precis.
Stjärnorna faller i natten nu. Himlarna sänker sig ner över jorden. Och när stjärnans bloss tänder sitt ljus hos oss, brinner låga kvar i hela. Vad mörkt det varit. Vad kallt det är. Inte kan det väl vara. Nej, kom inte. Det går skort. Inte är det någon här. Vad är det? Vid min svans. Va? Nu tar vi hon. Inte är det någon här. Där är hon. Vi vore väldigt glada om du gick hem. Du skrämmer våra tittare. Mina rosor flyser. Låt bli Kevins rosor. Jag räknar till tre. Ett. Två. Tre. Jag tror vi skrämde iväg hon. Jag hoppas nog. Jag kommer tillbaka. Nu är det färdigt. Nu tar vi hon. Nej, du tar borra jäveln. Hit kommer de all... Hej, pojkar. Är det här faktiskt morgon? God jul på er där allihop nu då. Vi ska... Hallå? Här ja, vi fortsätter väl bak då. Men, vad är det i? Färdigt för den här gången. Gick ju bra. Ja. Riktigt höjda det här. Ja. God tack för att ni har skådat. Jo. God jul. Kevin tror ju vi ska ta om det här nu, men jag får hemorrojder så jag tycker vi går in istället. God jul. God jul. Seriöst, god jul alltså. God jul.